Det här är någonting som jag tror kommer bli gott. Jag har i ärlighetens namn aldrig gjort det tidigare, men jag tänker en sandwich med kalkon, chorizo, fetaost och ajvar. Bakgrundsstoryn är så här. Jag var vid Citygross och handlade. De hade ett kanonerbjudande på tunnskivad kalkon. Det tycker jag är lite kul. Alltså det är klart att det går att skiva den själv, men det var ju ett kanonerbjudande. Jag tror att jag betalade så 8 spänn för en förpackning som i vanliga fall hade kostat 108, för att den går ut om 3 dagar. Och så jag köpte 2, frös in en förpackning. Inga problem, kan ta fram några veckor, en månad, några månader kanske. Och det andra kommer jag att tillaga ikväll till familjen, men jag ska också göra en liten lunchmacka här på kontoret. Och då snackar jag med en kille som jobbar i butiken, som jag brukar så här stå, du vet, så här på morgonen strax efter 8. Jag har så här. Ja, men det är skönt att stå och snacka med folk om råvaror då. Det känner väl alla till, ungefär så. Så han sa, jag brukar käka min kalkon med ajvar. Jag bara, fan, ajvar, vi har inte snackat så mycket om ajvar. Det här är en paprika och aubergine röra som är så vansinnigt god. De här görs med fördel i Kroatien. Det är ju det området, får jag gissa, för lite fritt. Så här, Bulgarien, kanske Rumänien. Centraleuropa, med andra ord. De är för jäkla duktiga på andra paprika. Kanske för att det odlas där också. Aubergine. Men i alla fall, ajvar finns ju mild och stark. Och eftersom att jag ska servera här hemma ikväll sen, med, eller i alla fall ur den här burken, så köpte jag mild. Det finns massa olika märken. Vad är det som är bäst? Fan, jag har ingen aning. Den här har jag ätit tidigare, jag tycker det är god. Podravka. Right, mitt uttal lämnar lite övrigt att önska, men... Ja, sicken står en satt. Ja, ah, den doftar fantastiskt bra. Den doftar väldigt mycket paprika. Det är ju det som är så härligt. Så har vi först kalkona som man saltar lite. Kanske pepprar en aning. Och så steker på i tokhet panna. För den behöver bara puff yta, vända puff yta. Den är hypertunn. Svensk kalkon, Ingelsta också. Så det gör ju saken bara ännu trevligare. Och så har vi chorizo som är... Okej, nu är det en så här svensk variant som inte är så röd som den borde vara. Den är lite så här mesröd. Lite tråkigt kan jag tycka. Men prioritera svenskt kött före någon annan som jag inte riktigt vet var den kommer ifrån och sådär. Mm. Och så har vi en sån här klassisk ostfralla. Vem har inte någon gång fått de här och tänkt bara, åh, det här är meningen med livet. Det här är ju den totala motsatsen vad allt vad dagens så här smala små bageri, kultur, strömningar kräver. Jag älskar att köpa Frida Leijons emmerbröd. Jag älskar också att köpa ett så här riktigt industribröd. Det här är jättesmarrigt. Inget fel med det ibland. Och så är lite tomat och så lite fetaost. Och så blir det här bara en så här riktigt matig och bra macka. Och då gör jag så här. Stekpanna. Scanpan CTX. Kanske ni känner igen vid det här laget. 12an på en 14-gradig skala. Och så det första jag gör, det är att jag rostar bröden lite lätt. På insidan så här. Nu vill vi inte att den ska få så mycket färg. Det räcker med att den blir lite varm. Man känner att den har fått lite yta så här. Så har den blivit ännu... Schysstare i mitten. Okej, ta bort smulorna. Och nu, på ena sidan, lägger jag i chorizon. Chorizon. Hur man uttalar det. Ungefär så här många bitar behövs för en smörgås. Och sen på andra sidan. Lite olja. Så. Salt. Svartpeppar. Vänder på de här. Perfekt ju. Sådär va. Här har vi våran fralla. Och då tar vi först ajvar, botten, utan att skämmas. Tar vi en klick på locket också. Och så på med kalkon, chorizo, fetaost. Men jag kanske inte borde ha tärnat den. Jag kanske borde ha gjort den till ett stort block istället. Funkar med annan ost också, men jag gillar just att den här, den passar väldigt bra till. Du kan ju ta vilken ost som helst, men den här tycker jag blir godast. Eller jag skulle tro att det blir godast, jag har ju som sagt inte gjort det förut. Så där va. Och sen så har vi på några tomatbitar, för det är alltid gott. Och så på med locket. Olja. Men, nu stannar inte där. Tillbaka med den i pannan, tryck till den lite, så här va. Slå på pannan, eller slå på värmen på typ... 10-12 på en 14-gradig skala. Och nu ska vi få osten att smälta. Och hur gör man det på bästa sätt? Jo, man väntar tills pannan är varm.
Nu har jag lite vatten här i en bunke. Och den vill ju få förångas. Och så ska vi lägga på bunken ovanpå. Då insluts den här i ånga. Och det gör att liksom, osten kommer att smälta ganska snabbt. Tror att den blir varm? Yes, så här va. Så. Det kommer bli fullt många där inne. Vi kan dra ner värmen lite på plattan. Vattnet kommer förångas här inne. Vi vill inte bränna den underifrån. Men vi vill att osten smälter. Vi ger det här någon minut bara. Nu lyfter vi på locket. Va? Akta nu för den här ångan som kommer komma ut. Mm. Jaja. Så, in med krabaten. Och det är serveringsdags! I ärlighetens namn kan man begära mer av en macka än att den ska vara snabb, hyggligt nyttig, mättande och god. Och här har vi den lilla krabaten. Ja? Ja. Här ser inte helt fel ut. Det här kommer ju inte vara en perfekt dejtmat. Därför att det här kommer ju att slabba utan dess like. Men, låt dem oss prova. Ah, det var kalasgott. Fetaosten ger ju lite sälta, va? Och så är den här ajvan är ju krämig och väldigt så här paprikig då. Liksom. Det är den här smaken som får härska fritt i det här. Och sen så har du matigheten från kalkonen. Men den är ju ganska mild när det kommer till smaker. Och så chorizon som du förstås kan byta ut mot någon som är mycket mer kryddstark. Den här är ganska snäll i smakerna. Är det... Det var smarrigt. Jag ska faktiskt lägga den här på en tallrik och äta vidare med kniv och gaffel. Man vill ju inte göra det framför kameran för då kanske det blir som för borgmästaren i New York som åt en pizzaslice med kniv och gaffel. Vilket är ju inte helt bra att göra om man är borgmästare av New York. Hörrni, hoppas ni testar det här. Jag hoppas ni vågar testa lite andra grejer med Ivar. Det är ju så vansinnigt gott. Det är lite som sriracha. Jag tror att de som blir hooked på det, de blir ordentligt hooked på det. Har ni några andra förslag på vad jag ska göra med resten av ajvaren i burken? Det som inte går åt till ikväll när vi ska käka middag hemma. Skriv jättegärna en kommentar. Tycker det här var kul. Tryck jättegärna på like. Och om du inte redan prenumererar så gör det. Och vi ses snart igen. Hurra!